Det finns en sheikh, bara för att berätta. Det finns en sheikh som studerade i Yemen. Och sen när han kom tillbaka till sin stad, till sitt hem i Egypten. Och han var ingenjör. Han var egentligen ingenjör. Yani han var också väl utbildad i dunia. Och sen han studerade i 5 år i Yemen. När han kom tillbaka efter 5 år studerande så ville han ville gärna jobba med da'wa än att jobba som ingenjör. Även om det är halal att jobba ingenjör, det är inte haram. Men han har studerat så många år islam så han ville jobba med det här. Så många sa till honom, vad ska du äta med det här? Vad ska du äta med det här? Vad någonstans ska du äta med din da'wa? Det blir inte rik på att göra da'wa. Så den här sheikhen han berättade, han sa, Wallah, jag tänkte inte på det här. Att yani, till exempel som han var byggingenjör. Byggingenjör, du vet, gör ett projekt, du får så mycket pengar. Han sa, jag tänkte inte så. Jag tänkte bara, jag ska, yani, okej, jag är ingenjör, det är en bra utbildning. Men nu, jag har studerat också islam, jag väljer det. Så vad gjorde han? Han sa, jag började med att rätta en bok, han studerade hadith. Han sa, jag rättade den här boken, det är azkar-boken som alla vi har. Azkar-boken, den här husnen muslim, en sån bok om åkallelse. Fast han rättade inte den boken, utan han rättade en bok som Imam Nawawi gjorde innan, tidigare. Så han sa, när jag rättade den här boken, så jag, en som jobbar i islams bokhandel, en man som har hand om islams bokhandel, han kollade på min bok som jag hade rättat, så han tyckte om den, så han bara, får jag trycka den? Får jag trycka ut den här boken? Så han bara, okej, du kan trycka ut den. Han sa, jag aldrig tänkt att det skulle bli något av det. Han tryckte, jag vet, flera tusen, du vet, muslimska länder, det är många länder, du vet. Flera tusen exemplar, alla köpte den. Efter ett tag, han säger, vi ska göra andra gånger trycket. Han tryckte en gång till, så. I dagens läge, den här sheikhen, han har, mashallah, han har en islamskola som han själv styr. Han har ett hus som är 5 våningar, bara för systrar som studerar islam. Och ett annat hus som är 5 våningar eller mer, bara för bröder som studerar islam. Han har dagis som är islamisk, han har bokhandel som är islamisk. Yani, kanske man hade tagit byggjobbet skulle inte få lika mycket framgångsrikhet när det gäller pengar och så som med islam. Mustafa al-Adawi. Sheikh Mustafa al-Adawi. Den här sheikhen har, subhanallah, ny i Egypten, han är jättekänd. Han är jättekänd och han har många böcker som han trycker, han har skola och han har, mashallah, jättebra. Men egentligen kolla, subhanallah, hur när han valde att till exempel, yani han ville gärna det här med att göra med islam, att det öppnade sig för honom på det sättet. Och detta säger jag inte för att ingen ska missförstå mig, kanske någon som lyssnar på det här om några år och tror att vi som sitter i mässigt säger till folk att du ska inte studera, du ska bara vända dig till islamska studier. Nej, vi säger inte så. Vi säger att, subhanallah, den här mannen valde, han hade ett val. Han hade den här dunia-kunskapen som var jättebra också, jätteframgångsrik. Och han hade också den islamska kunskapen och han hade studerat länge. Och han valde den över den. Den över den. Och det visade sig resultatet, subhanallah. Så därför, det är väldigt viktigt att förstå att den som fruktar Allah, subhanahu wa ta'ala, är allt. Allah, subhanahu wa ta'ala, ger honom hans försörjning från det han inte hade tänkt sig. Även om man inte hade tänkt sig det här. Och det här är en del av att tro på Allah, subhanahu wa ta'ala, slöft.